Hej gott folk, Tony från Between Cars här. Tänkte att vi skulle ta och binda en pattegris på ett litet annorlunda sätt idag. Jag tänkte visa hur man använder de här lite större fjädrarna som man som oftast känns som de är för stora för att binda på vanligt vis. Men det är ju dyra nackar så att synes länge. Och då menar jag ju de här fjädrarna som är liksom, vi tar min halvnacke här, de fjädrarna som är längst ner på nacken. Jag har legat hemma och varit sjuk så att vi får ursäkta om jag låter lite hes eller om jag harklar mig emellanåt. Men haka på här så ska vi visa hur jag gör. Dagens fluga binder vi på en partridge. CS54 i storlek 6. Tänkte det är ett bra sätt att är en bra krok och det är ett bra sätt att också använda sig av så mycket fjädrar som möjligt på nacken. Vi börjar med att linda fast tråden. Sen har vi förberett en bunt mallad fibrer här. Som jag binder in. De sticker ut strax bakom krokböjen. Så. För er som undrar, jag vet att det är några som har frågat om den här t-shirten jag har på mig. Det är vår nya t-shirt-kollektion. Den här heter nog Between Cast Classic. Det är bomullsbambu. Greta-certifierad, om man nu skulle vilja säga så. Den är ekologisk och har alla möjliga märkningar. Så. Nu då, istället för att ta ett vettigt hackel så att säga, i bra storlek, så tar jag ett av de största hacklarna jag hittar. Rycker av de här marabodelen så, för att det är lite krångligt att jobba med. Så där. Lite av marabot är kvar, men som ni ser här, på tok för långa fibrer för min smak. Så det jag gör helt enkelt är att jag gör så här att jag bara liksom tar och rycker av fibrerna från hackelstammen. Så. Buntar ihop dem mellan tumme och pekfinger. Lägger dem liksom så att det blir som hyfsat. Nu binder jag in de här ovanpå krokskaftet. Då kan jag bestämma hur lång flugan ska bli. Och något sånt här ungefär. Tänker jag. Lägg dem ovanpå krokskaftet. Bind in med några tajta varv. Sen kan man om man vill pressa runt de här fibrerna lite så de halkar ner på var sida om krokskaftet. Bort med överskottet. Vi har fortfarande fibrer kvar på den här fjädern. Några är brutna, andra är lite bättre. Men jag fortsätter helt sonika och rycker av lite fibrer så. Nu kan man, och det kommer jag att göra, binda in dem på sidan om krokskaftet. Man bara måttar ut dem och binder fast. Så får man en bra spridning och ett bra täck. Jag har lite mer fibrer här som jag tänkte att jag ska ta på andra sidan också. Spetsen kan man, om man vill, binda in på vanligt vis och hackla. Men det är så pass lite här nu så att jag skickar iväg den. Så, nu har vi fibrer runt om hela krokskaftet. Någonting som jag fick lära mig av, jag tror det var Stefan Jensen som visade det någon gång. Det är om man vill ha lite bättre lyft på de här fibrerna så kan man bara lägga något eller ett par varv under alltihop.
Jag har gjort det på lite andra flugor också, just för att få liksom stötta materialet. Då liksom reser det sig lite bättre. Till det här ska vara känselspröt. Och jag kör, ja, jag tar ett strå Crystal Flash, fluorescerande rosa. Klipper av här. Känner att det blir lite ont i halsen här, så jag kommer nog att harkla mig framöver. Men det får ni bara stå ut med. Binder in det på var sida. Så. Crystal flashet ska ju vara lite längre än själva hacklet. Så. Klipper vi av här. Och nu kör vi lite. Resten av flugan binder vi ju på vanligt vis. Lite dubbing. Det här är en variant på SLF Floris. Fluorescerande Shell Pink som jag har blandat själv. Jag har tagit Scuddub i Shrimp Pink, Pink och Orange. Alla tre är fluorescerande. Jag tror inte mitt ljus kan visa hur bra det här ser ut. Men. Så, vi lägger en dubbingbal. Sen vänder vi på hela kalaset. Ska vi hitta lite förtyngning och binda in där. Två remser på var sida, undersidan av krokskaftet. För att få som en köl men också stabilitet. Och tyngd, alltså det här spejet fångar en del vatten. Det går att binda oförtyngd också. Det är många som gör. Jag började binda den här förtyngd och har egentligen bara fortsatt med det. Så kolla så att de är jämnt på undersidan. Klipp av så att det inte kommer för nära krokögat här. Vi vill ändå ha en avsmalande fluga. Där har vi förtyngningen. Sen ska vi ha lite ribbing. Jag tar vanlig, det här är nylonbindtråd, monotråd. Man bara binder in dubblar så att den låses hela vägen. Klipper av stumpen här, och det är viktigt att man klipper av rätt då, så man inte klipper av det långa. Vi lägger den åt sidan så länge. Så, nu var det dags för ögon och idag så kör vi hemmagjorda ögon som jag har gjort med Raidseps fluorescerande orange. Vanlig nylonlina, det här är nog en 035-040 lina tror jag. Som jag bränt i ändarna, sen så doppar jag det här i, jag lägger UV-limet i en sån här Alvedon-karta. Så här i coronatiden så går det åt en del medicin och jag har ju som sagt legat sjuk. Så att jag bara sprutar i lite och sen så doppar jag den här. Härdar, doppar, härdar tills jag får rätt storlek på ögonen. Och i och med att den här nylontråden är så pass tunn som den är så behöver man inte förbocka eller någonting. Utan det, den ger med sig när man kommer nära den här lilla dubbingbollen så ögonen spretar ut lite. Så. Klipper vi av där och så binder vi in på andra sidan. Kollar vi så ögonen är jämnt positionerade. Jag behöver dra lite här så. Att den spretar utåt. Drar man några hårda varv här så får man ett gött spret. Kan man hjälpa till lite med händerna också. Klipp av. Limma med lite superlim här så att vi får, får lite extra hjälp här. Det
Det är svårt för öringen att dra loss dem här nu. Lägger på lite mer tråd bara för att liksom säkra alltihop. Sen tar vi en spejfjäder i bra storlek. Alltså i, och vad som är bra storlek är att jag tänker så här, och det var väl syftet med det här innan också, eller med originalmönstret, är att denna fjärden, det här ska inte fibrerna komma ut riktigt hela vägen, och det gör de inte när man måttar ut så. Jag rycker av en bit här av de här fantastiskt fina spejfibrerna, som är, de här som är lite kortare. Lägger fjärden på ovansidan. Så försöker jag få den att lägga sig flat. Nu gjorde den inte det givetvis. Sådär. Klipper jag av stumpen. Sen så, ni som har hängt med och sett mig binda räker förr vet ju att jag börjar ungefär mitt på kroppen. Just för att bygga upp lite volym på räkan, om man nu skulle få för sig att öringen tycker att det här ser ut som en räka. Så får vi den här lite avsmalnande kroppen. Så först så lindar jag mot ögonen till. Dubba på och sen så jobbar man bakåt mot krokögat. Det här sättet som jag binder på är ju jävligt bra när man vill utnyttja så mycket av den här spejnacken som möjligt. Det är ju en dyr nacke. Och ska man bara liksom binda på klassiskt vis eller enligt original mönstret så att säga, så är det inte så många fjädrar. Det är inte så mycket av nacken som man kan använda då. Så vet inte om man binder mindre och extremt mycket större storlekar på fattiggrisar. Men jag binder mina fattiggrisar i storlek 4 och 6. På det här sättet, man buntar fibrerna längst bak, så då kan jag liksom använda alla bra fjädrar till kroppshacklet. Jag tycker det är viktigare att det blir ett schysst kroppshackel än att man har en bra fjäder längst bak, för där är du, ska du bara bunta, att man binder ju liksom ner fibrarna ändå. Så. Nu har vi dubbat kroppen. Nu letar vi upp vår lilla fjäder och så försöker vi få bort så mycket fiber som möjligt så vi inte greppar allt för många av dem. Och här är fingerfärdighet bra. Vi börjar med ett varv. Nu döljer min jättehand alltihop. Vi börjar med ett varv längst bak. Och sen så jobbar vi oss i glesa varv. Hur många varv kommer säkert någon fråga sig. Det är en smaksak. Jag försöker använda så mycket som möjligt av den här fina fjärden. De här fantastiska spejfibrerna här. Så att jag bara tappar fjärden för skojs skull. Så gör vi om det. En bra hackeltång som nyper fast spetsen hade ju varit önskvärt i det här läget. Tyvärr äger ju ingen bra hackeltång. Då kan man göra så här att man lindar ner fjärden. Håller fast med fingret. Fångar upp den på undersidan igen. Och jobbar så. Och så hela tiden stryk bak fibrerna så att ni liksom inte låser fast några av de här. För det, vi vill ha de här goda, långa, böljande fibrerna rätt ut från kroppen. Så jobbar vi oss bakåt. Sådär. Sen låser vi alltihop. Jag brukar bara vika bak för jag har med ett par extra av de här goa. Så, då har vi spejfibrer åt alla håll och kanter. Borstar vi lite lätt neråt bara. Det som händer här nu är att vi får ut lite dubbingfibrer också som hjälper till att hålla nere
spejan, för vi ska lägga en ryggsköld på här. Fukta fingrarna lite och håll ner så att vi liksom får undan. Man kan även trycka lite om man vill. Så. Sen ska vi ha ryggsköld och jag kör med Tellis Fish Fiber 2 i färgen Peach. Jag har bundit en bit här, eller bundit en annan fluga så jag har en bit. Lägger den på, håller med tumme och pekfinger och fast tråden och sen så bara lägger ett par lösa varv. Och sen drar vi. Klipp av överskott. Viktigt att låsa de här fishfibern nu. Så att inte det glider av sen när vi ska ribba, vilket vi ska göra nu. Samlar man upp alla fibrer så lägger dem mot där. Hämtar vår ribbing. Lägger ett bra varv. Nu så fångar vi upp en, tar vi en nål eller en dubbingnål eller någonting. Sen spelar vi lite på den här ribbingen. På det sättet så gör att de här långa fibrerna och dubbingen och det, de studsar av tråden. Ribbar vi med lite glesa varv. Drar några kord på tråden när vi känner att den fångar upp för mycket fibrer. Sådär. Gör vi så. Här har vi ribbing. Här har vi bindtråd. Tar vi och lägger liksom bindtråden ett par tre varv runt ribbingen. Sen låser vi fast den. På det här sättet så kommer inte ribbingen loss. Klipper av. Kör vi lite lim på tråden här bara för att ge den lite extra säkerhet. Gör vi ett litet nätt huvud. Här kan man då om man vill. Jag tycker inte att det spelar så jättestor roll. Man kan ju måla tråden. Om man inte har en rosa tråd så kan man måla den med en vattenfast tusch eller någonting. Man får vänta dock tills limmet har torkat. För annars härdar inte superlimmet som det ska med all alkohol i tuschen. Så där fångar vi upp våra fishfiber. Se till så vi inte får med några av de här värdefulla spejfibrerna. Lägger saxen parallellt med flugan egentligen och så bara klipper av så får vi en sån litet horn där. Tar vi borsten och borstar ut. Här är ju bra då för att om man lyckats fånga någon stackars fiber här nu så borstas, hänger med den med borsten. Fan vad jag mumlar idag också. Jag får skylla på corona eller mancolden eller vad fan det jag har haft. Sådär. Ja, inte så mycket mer kvar egentligen. Jag tänkte att jag ska säkra med lite flugbindningslack, ett flexibelt flugbindningslack faktiskt som jag köpte för herrans massa år sedan. Lägger det på ryggskölden så här och låter det suga in. Stärker det, man kan lägga UV-lim. Jag har bundit ett gäng sådana här till en kund där jag la orange UV-lim på. Raidsaps flexlim, bara tunt lager och härdat. Så, där var pattegrisen på ett lite annorlunda sätt, men det är ju lite mer ekonomiskt om inte annat.
när man har gjort sig besvärat eller sparat för att köpa sig en dyr jävla spejnacker. Så ser den ut. Hoppas att den här BIM-videon var till någon nytta för er där ute. Snart är det 1 april, då ska den här få simma. Ha det gött så länge, så syns vi nästa BIM-video.